jag vill bara rikta ett så tack till alla som kom och stöttade oss på plats idag. Det betyder otroligt mycket för oss och vi är otroligt tacksamma. Tyvärr gick det inte hela vägen idag, men som sagt, ett stort tack till er och jag hoppas vi ses framåt. Tack!